Ja, här står jag alltså i Lisebergshallen. Här ska bli cirkusprinsessan. Och bredvid mig så har jag alltså en cirkusprinsessa på prov. Ingmar, ja. Hej! Tjena! Står du och stretchar din spandex? Ja, jag håller på att värma upp spandexen här nu. Den är, men jag trodde den skulle vara rosa faktiskt, men den är ju svart. Mm. Så det passar nog ganska bra ändå. Ja, har du sett att Emilia är här också i lokalen? Ja, jag har sett henne, men hon verkar ju inte vilja komma och hälsa på oss här direkt. Nej, utan. Och Robert Brunetti här också. Vi ska... Kan du zooma in Brunetti här borta, Joel? Ja. Ja. För att han ska väl, i alla fall, han måste väl komma hit och förklara hur detta ska gå till nu då. Eller är det Emilia som sköter det? Det tror jag Emilia sköter när ni väl kommit in i The Crystal Ball. Ja, visst. Så, kolla så här att, nu. Är du med nu, Joel? Ja, nu får du gå och byta om. Ja, nu ser vi alltså Emilia Arhata som värmer upp här och stretchar lite grann. Ingmar har redan kört sitt första pass här. Ja, jag har, precis. Jag har kört lite den här vanliga, du vet, man har varit ute och sprungit. Knäböj. Så lite knäböj, så man sträcker ut vaden framförallt, va? Lite så. So what do you think? I think you look great. Mm-hmm. Yeah. Well, thank you very much. And we're going to start with some stretching here. Yeah. You have to lay down. All right. Kan någon ta mikrofonen här nu och sluta skratta, Peter, också för övrigt. Prislappen sitter kvar. Ja, den får sitta. Relax. Kom inte längre ner. Men sluta nu, Robert. Head up. He's more flexible on this leg. All right. Yeah. Ow! Okay, good. Vad duktig du är. Uff. Käften. Då får jag bara fråga, hur känns det, kompis, i kroppen? Känner du dig vigare nu än innan? Flytta på dig, nu ska jag in i kristallkulan här. Ja, men tänk på att jag håller på att göra program här. What you did actually. I pushed you to the limit. Yeah. Well done, Mr. Allen. Fan, vad imponerande. Vad gör du egentligen? Kan man få jag kommer inte hälsa på dig, Robert. Jag gör inte. Det var fantastiskt, jag förstår inte detta. Du kan ta... Jag la ut 600 kronor för den här spandexdräkten. Ja, men fan. Du är säg vad du får. Tack så mycket, tack. Vill du ta? Alltså, du kan få ett kontrakt på en gång.